Jag tror att man måste börja med sig själv. Så jag tror att mitt första råd till den som inte har jobbat med någon typ av medvetenhetsträning eller personlig utveckling, så tror jag det är mitt första råd. Lär känna dig själv och sen kan du ta med dig ut och skapa relationer, och då har vi kommit en bra bit på väg. Sen tror jag i ett företagsperspektiv så behöver vi odla en kultur där alla kan vara sig själva och där man på något sätt kan jobba utifrån sina inre drivkrafter snarare än utifrån de yttre drivkrafterna.